Jag vill säga välkommen till två gäster. Max Åkervall som är chef för lokalpolisområdet i Södertälje och som är ledningsgruppen för hela eh, Stockholmspolisen. Och Klaus-Peter Beierstorff. Eh, Din son eh, blev överfallen och rånad på väg hem från fritids en eftermiddag. Eh, hur mådde han och vad sa han när han kom hem? Nej, det det, han, var ju, han var ju uppriven, såklart jätterädd. Eh, skräckslagen skulle jag säga. Realisera, nästan var paralyserad när han kom hem. Eh, och, eh, ja, det var ju inte bara själva upplevelsen utan det, var ju det som kom efter som, som var ännu jobbigare, att process, processa hela den här grejen. Mm. Eh, men han ville berätta vad som hade hänt och han ville anmäla? för det gjorde Ja, han. ja absolut. Ja. Vi var ju snabba. Eh, jag släppte allt för, för mina händer liksom och, mm. och begav mig. Men Många är ju rädda för att anmäla, rädda för men mm. han ville. Han ville det. Men som andra barnen är 11 år gammal, mm. så blev han ju, ju ja, han blev ju orolig mm. och kände sig otrygg mm. och rädd för att ja, någon skulle komma efter honom och fatta något challat. Liksom med den. Mm. Så, ja. om, om det nu skulle bli en rättegång och han skulle möta sina förövare, skulle han kunna ställa upp på det? Ja, det tror jag. Ja. Det, det är helt ut, jag helt övertygad Hur har det här påverkat honom, skulle du säga? Initialt så. Man ju sov ju dåligt, svårt liksom att, med skolan, mm. koncentrera sig mm. under lektionerna. Rädd för att ta, som, man säger, som den här säger, ta vägarna som man har gått tidigare. Mm. Sett orosmoment i tillvaron som, som man kanske inte har sett tidigare. Mm. Och det blir besvärligt. Mm. Det blir besvärligt för alla runt omkring också. Att, mm. För er i familjen, förstås. Ja. Hur har det här påverkat dig? Ja, alltså jag, Det är ju en känslomässig bergochdalbana. Det börjar med att man blir ju orolig, såklart, och sen så blir man ju förbannad på förövarna. Mm. Um, och Sen övergår ju det i någon, någon slags... Uh, hur ska man uh, men blir lite för, förstumman när man uh, ser... Den återkoppling som vi fått från polisen i alla fallet kanske inte riktigt är det man hade önskat sig. Du hade velat ha mer? Ja, vi har inte fått någon återkoppling alls i Sverige. Vad är det du hade velat ha? Nej, men de, det man har fått, det har man fått via vi mer. Det man ju eh, läst i lokaltidningarna, de har då hört ett antal personer gjort husransakan och liknande. Men efter det så har ju inte vi hört någonting. Jag tror mm. att det har varit ganska bra för min son att och, och få höra att mm. om de då... Nu häktar man ju det fanns kanske. någon som var gripen helt enkelt. Ja, precis, man kanske inte någon. Max Åkervall, vad säger du om det här? Varför får inte Klaus Peter och hans son reda på vad, hur utredningen går? Ja, I den delen får jag börja med att beklaga den delen. För att eh, som jag ser det så finns det inga hinder att eh, informera i de delarna. Eh, det här är kanske någonting där vi har en, en utvecklingspotential på polisen helt enkelt. Vi har bedrivit förundersökningar, det är förundersökningssekretess för allt det här. Men jag ser inte ett hinder i att eh, vårdnadshavare och föräldrar får möjlighet att få en återkoppling på vad som händer med ärendet. Så föräldrar ska vända sig till polisen om det här händer och säga att det här ja. har jag rätt att få reda på? Absolut, alla gånger. och Jag förväntar mig också att den som är utredare, förundersökningsledare på ärendet lämnar ut kontaktuppgifter så Klaus här i fallet har direkt direktkontaktuppgifter, mm. kan ställa de här frågorna. Mm. Självklart ska vi vara bättre. Vi hör här. att många av de här ungdomarna är rädda och, och otrygga även mm. efter att de har träffat polisen. Vad, vad tänker du om det? Ja, jag kanske inte riktigt delar den uppfattningen utan jag tycker ju, och min känsla är att när, när vi väl får sitta ner tillsammans med barnen, ungdomarna prata med dem, de blir förhörda hos oss, när de är så unga så blir det videoförhör och allt det här så har det en bra effekt och en lugnande effekt man skapar och bygger en relation och det är den relationen jag vill ska fortgå sen också så man kan ha en kontinuerlig dialog under ärendets, ärendets fortsatta gång helt enkelt. Mm, det verkar som att ni båda just är inne på det men eh, Max Åkervall det här det här första kvartalet så har det alltså skett en fördubbling av rånen i Stockholm av barn som rånar barn eller ungdomar som rånar ungdomar. Hur har det kunnat bli så? Ja, Det är väl tiotusenkronorsfrågan. Det är jättesvårt att svara på. Eh, vi ser ökningen redan från 2018, och att den fortsätter. Den går också lite, i, den går i vågor och den kan också skilja ganska enormt mellan olika områden. Men, men för att svara konkret på frågan, ja, jag tror att det handlar om många former av utanförskap. Det, gör det. det handlar om trångboddhet, det handlar om avsaknad av föräldrar som tar sitt föräldraansvar. Eh, här är ju ofta gärningspersonerna, 16, 17, 18 år. Vad vi tog vi, samhället, skolan och andra instanser för åtgärder när de var 10–12. Eh, nu får vi se hur det går när vi faktiskt misslyckas många gånger. och fånga in det här tidigt. Tidiga insatser är framgångsfaktorer. Men Borde polisen inte ha gjort mer? tidigare då? Ja, det, Polisen kan man alltid säga ska göra mer. Men jag kan lova er här i alla fall här och även Klaus att vi går till botten med utredningsmässigt. Vi använder de verktygen vi har i form av lagstiftning. Eh, det är mycket som ska prioriteras, men det här, personrån är ett brott som alla lokalpolisområden i Sverige och garanterat här i region Stockholm prioriterar dag för dag som avvikelser. Ändå ökar det så dramatiskt. Ja, för det det är ju så att ju det... Det bästa egentligen det är egentligen när vi lyckas gripa de här. Om det här händer, vi vet att det kommer hända igen, ring 112 så fort som möjligt. Tillkalla polis så vi får komma till platsen, säkra bevisning, vittnen, filmer, allting som kan underlätta utredningsarbetet. Vi vill lyckas klara upp de här beten. Vad säger du om det Klaus-Peter? Ni gjorde det här? Ja, ja vi gjorde det omöjligt och det ska man säga till ett försvar att de var väldigt snabba. Att komma ut och förhöra min son. Mm. Och väldigt bra. Superfina poliser. Men det är uppföljningen som jag kanske då efterfrågar bättre. Mm. Vad är det du skulle vilja att de gjorde då? Nej, men jag tror att det hade varit bra om man hade informerat, mm. i det här fallet om målsägande, min son då, om och oss mm. För det här är ju, det är inte bara är ett smittsamt fenomen att den här typen av kriminalitet smittar av sig, Utan det blir också en smittsam... Process processen är det, liksom det smittar till klasskamrater det smittar i skolan och vi såg ju de här barnen i inslaget som var uttryckte en oro och en otrygghet och, och får man då inte klarhet det vad som har hänt då blir det ju problematiskt Vad skulle du säga att de här ungdomarna är ute efter när de, när de gör de här råden? Alltså det, det handlar ju om att komma åt pengar. helt enkelt. Det, det är exklusiva jackor, tröjor, det kan vara mobiltelefoner. Men Man har ju mycket värdesaker på sig nu, även om man är 11, 12 eller 13 år. Med om man kanske går tillbaka ett antal år i tiden. jämfört med går Det är pengarna man vill åt. Många av gärningsmännen har tyvärr ett fortgående missbruk av narkotika. De behöver finansiera sin eget, sin eget narkotikamissbruk. Helt enkelt. Och när de har kommit, så här långt, har de kommit ganska långt i sin kriminalitet. Man börjar inte med att begå rån. Och rån med tillhyggen. Då har, man, då har man börjat någon annanstans tidigare. Så vad skulle ha skett tidigare? Mycket tidigare insatser. Det gäller att kroka arm med kommunen, skola, socialtjänst, fältassistenter och allting. Och Det gäller också att faktiskt gå tillbaka i hemmet, se till att man får växa upp i lugna och trygga förhållanden och få lyckas i skolan. Lyckade skolresultat är A och o. Du pratar ju om, om, om att det här är prioriterade brott och att ni prioriterar. Ändå så ökar det här dramatiskt. Alltså, vad beror det på? Är det resursbrist? Inom polisen, eller vad, vad är det? Nej, jag tycker inte man kan skylla på resursbrist. Det här har vi resurser och kan prioritera och gör det på daglig basis. Eh, det kommer domar hela tiden här nu på de här konstellationerna, där det ofta är flera gärningspersoner som gör de här fula fegarånen. För jag vill verkligen understryka, det är när man ger sig på, unga försvarslösa. Personer. Men de här unga personerna som är kanske 16-17 år, vad händer med dem om de blir gripna? Ja, eh, 16-17 år, dom, i bästa fall så får de såklart en dom och sen kan det bli att man bli överlämnad till socialtjänsten, olika former av vård och insatser. Är man någonstans kring 20, ja men jag höll en dom i handen när jag gick in här. Där är flera, flera personrån som resulterar i två och ett halvt års fängelse. Men då måste man vara lite äldre för att få ja. den påföljden. Unga brottslingar får inte så, så hårda straff, vad, vad säger du om det avslutningsvis? Alltså jag tror att straff kanske inte alltid är rätt väg att gå men det är ju liksom hemförhållandena som är ett stort problem också. att Föräldrarna kan inte ta på allvar. Mm. Jag skulle fråga mig vad var mina barn ute mm. på kvällarna. Om man hittar då kanske en dyr jacka eller en mobiltelefon som man inte känner igen då kanske man ska fråga barnen var den kommer ifrån. Tack så mycket. Båda två för att ni kom till